Hej, jag heter Sven. Hej, jag heter Ina. Och tillsammans är vi Fältsökarna. Hallå, hallå. Hej. Pierre heter jag. Jag heter Camilla. Och tillsammans är vi Spöksökarna. Ja, det var dags för nästa avsnitt av vår serie Andar och energier, paranormalt och medialt. Och nu kommer vi prata om olika mediala förmågor och spöken. För nu kommer de nyproducerade delarna av vår serie. Ja. Det är några av de mediala förmågorna vi har tagit. Det finns ju jättemycket mer. Men jag har tagit några delar. Ett axplock, och ni får jättegärna sen höra av er om det är något ni speciellt är nyfiken på. Om det är vissa delar ni vill att vi ska plocka ut, eller något vi ska visa eller testa. Eller på annat sätt förmedla kunskap på något sätt. Mm. Det behöver ju inte vara som en del i serien, det kan ju vara något annat som vi producerar och visar. Får vi vara tydliga? Han drar ihop sig. Han har kul på min kulmage. Men i alla fall. Ja, lite så. Så vi får väl se var det landar. Men vi kör väl igång så smart, va? Mm. Är du redo? Ja. Då ska vi gå över hit. Sen är vi vid vår lilla spökserie. Så får vi se om det funkar idag. Yes. Nu står det del 5, men det stämmer ju inte, för vi kapar ju ner det här i olika 20 minuters avsnitt ungefär. Så att... Vad är det? Del 12? Eller något. Ja, det blir det, va? Tror jag. Mm. Mediala förmågor ska vi prata om nu. Alla har vi någon form av medialitet inom oss, fast alla är inte medvetna om det. Och en del känner av olika slags energier. Det kan till exempel vara att man känner på sig hur stämningen är ett rum, eller hur någon annan mår. Lite fort. Mm. Det gjorde jag. Tror du det skulle vara mer text, men det var det inte. Nej, jag har inte tagit så mycket text, för jag tänkte vi kan prata lite istället. Ska vi prata om det? Ja. Ja, men ni vet ju det, när man kommer in i ett rum och det känns som alla pratar om en, för det blir knäppt tyst. Det är en stämning man känner igen. Eller om de har bråkat eller någonting, och känner man ju stämningen. Eller om några är väldigt glada, så känns det glädjefyllt att komma in där. Känner hur smockan hänger i luften nästan när man kommer in. Ja, men visst är det så. Man bara vill backa ut igen. Ja, men så är det, va. Och likadant så känner man ju... Man ser ju på kroppsspråk hur andra beter sig. Och... Känner energin, auran, hur de strålar ut. Och annat. Så att Och sen kan det ju vara så att du säger en sak som... Du försöker vara glad och positiv, men du utstrålar att du är tvärt emot. Till exempel jättetjur, men jag försöker vara jätteglad. Det kan vara saker som har hänt, som man försöker inte visa. Mm. Och det är lite som man kan känna av stämningen så. Lite. Det är det de kallar fingertoppskänsla. Så alla de här sakerna finns ju egentligen i vardagen på något sätt. Man säger att man ska ha fingertoppskänsla. Att man ska ta det lite, känna av läget först. Alltså det finns ju mycket som helst som vi i vardagen rekommenderar varandra eller föreslår varandra. Lite så här. Alltså man vet ju redan när en del kommer in på jobbet eller så. Aha, nu är det en sån dag idag. Mm. Och då får man liksom vara lite lugn och så. För jag menar, ibland känns det som en del har inte bara ett minfält var och varannan dag när de kommer, så det kvittar vad man trampar för att komma fel. Mm. Ibland så känns det ju som att de har extra miner i det här minfältet eller raketgevär och bara väntar på att hitta en anledning till att få blåsa av sig lite. Och det känner man ju väldigt tydligt på en del, och då bara får man ligga lågt. Och sen många läser ju av liksom...
kan vara vissa som låter hur bra som helst, att det är jättebra det de säger. Men sen säger magkänslan, ja men det är nog lite för bra för att vara sant, att det stämmer nog inte riktigt. Och då är det ju intuitionen som talar. Ja. Och den ska man lyssna på och vara vaksam och läsa av situationen och personerna. Mm. Vänta in signalerna när de kommer undan för undan. De kommer förr eller senare. Ja. Och det är också en sak man säger till varandra, alltså lite, jag hör vad du säger, men du signalerar någonting annat. Det är likadant när du frågar dem bara, hur mår du då? Jag mår bra idag. Det kanske du gör. Mm. Fast gör du egentligen? Ja, idag mår jag bra. För ibland är det där att en del svarar, jag mår bra, så jag vill inte prata om det, säger man då helt plötsligt. Mm. Och det är också ett sätt att vara, att kunna känna av en person, just det här att de kan säga en sak fast man förstår vad de säger egentligen. Mm. Så egentligen är det sånt här som alla kan, på olika nivå. Ja. En del är ju helt så här bara puff och fattar ingenting. Ibland har jag, ursäkta mig, vi ska inte säga att det beror på, baserat på kön. Men ibland kan två kvinnor prata om två saker samtidigt som de syftar på en tredje. Mm. Och jag sitter som ett jäkla UFO och fattar ingenting. Mm. För jag tar ordagrant vad man säger just då. Jag kan också vara inne i en diskussion och sedan smyger någon upp bredvid mig och talar om för mig att hörde vad han sa? Ja, jag hörde ingenting mer än att ni hade en bra diskussion. Ja, då har någon tolkat någonting och hej och hon. Så att, beroende på situationen annars så ska man tolka när man ska kliva in i kvinnosvärld. Nej då, det ska vi inte säga så. Så. Men ibland skulle jag behöva en EMF-mätare ibland när jag är med kvinnor. Bara för att se vad det är för energi egentligen. Jag tror inte det hjälper så mycket då. Besatta kvinnor. Ja. Nej. Det handlar om att vara lyhörd och öppen. Mm. Och fatta att det inte alltid är vad folk säger, utan det är hela paketet på den signalen. Mm. Ja, för jag kan ju sitta och lyssna på dem och dem som pratar. Sen kanske jag vill inlägga något där, sen kan jag inlägga något till den andra. Kommer en pistol när vi pratar om det? Ja. Psykometri är alltså medium eller medial kan hjälpa polisen genom psykometri. Då känner de på olika föremål som har hittats på brottsplatsen till exempel. De kan känna in vem som har hållit i det, vem den har varit, och det kan vara olika klart eller svagt. Men lite så. Mm. Det är psykometri. Och då kan man få fram vem som har höll i den. Utseende kanske, om det är man, kvinna, alltså lite små diffusa ledtrådar, men det kan ändå skapa en bild som ger en hänvisning ungefär åt vilket håll man ska gå. Och inom psykometrin så läser man av då energin i föremålet. Jag känner inte av prylen, jag känner av energi på det. Och varje gång vi tar i någonting så lämnar det energi efter sig, efter dig. Och du tar till dig energi, eftersom våra energifält har krossats på något sätt. Mm. Precis som Camillas energifält kan påverka mig, så kan mitt påverkas henne. Så sitter du bredvid någon som du bryr dig om och kanske är lite låg, då blir du lite låg själv. Och undrar, hur mår du? Och så får man lite ont i magen, för man är lite bekymrad hur det är egentligen. Och precis som det påverkar energi så ger det avtryck med. Och då kan en välutvecklad intuitiv person känna faktiskt av de här energierna som är föremålet. Psykometri. Vad gör man då? Man använder sig av sin känslighet och känner in föremålet. Och då kan du få bilder, känslor, symboler, röster och ljud med mera. För att lära sig detta så krävs en hel del träning, då det inte alltid är så lätt att skilja på sina och andras energier.
Och genom att använda psykometri så utvecklas intuitionen. Det är bra träning. Det är inte så himla lätt. Jag har provat det några gånger. Det är en del blir rätt, en del inte. Lita på sig själv och bara säga rätt ut vad man får till sig. För ibland är det så här att jag kanske inte fattar ett dugg, men personer som äger föremålet eller har frågan kanske kan förstå eller vad det tolkar bättre än vad jag gör. Och man behöver liksom inte alltid hålla i föremålet, utan jag har tränat, testat några gånger även på Facebook, olika grupper. De har lagt ut olika smycken på foto då. Så kan man också träna. Men ibland så kan man få in den personen som ligger ute plus att den andra också. Man drar ihop det lite. Det är inte så himla lätt. Ja, men det är svårt. Det har jag lyckats med, få in bådas energier. Och sen är det lite så här dagsstatus. Ibland så funkar det bättre än andra dagar. Och det handlar ju om hur mycket man kan släppa av sitt egna själv så att inte det påverkar, utan faktiskt få till sig energin utan att min egen energi påverkar. För att hjälpa som till exempel polisen så måste jag vara väldigt duktig på det här med psykometri. Det kan ju inte vem som helst gå in och försöka hjälpa till, utan de har tränat mycket och är säkra på sin sak. Ja, lite så. Och sen att man ber sina vägledare och guider om hjälp. Nu kommer det annat. Ja, clairvoyance, klarseende. Och det är ju ungefär samma som psykometri, fast lite annorlunda. Det är liksom mer, man kan vara bättre på vissa saker än andra. Och det är ju till exempel clairvoyance. Att få information genom att titta på någons bild. Och man kan få symboler, för man kan se färger eller olika former. Att försöka tolka och sätta ord på det som man får till sig vid de här avläsningarna, det är clairvoyance, att man är klarseende. Jag håller i saken och får se saker. Jag kan vara clairaudience. Jag kan hålla i en sak till exempel. När jag tolkar det här föremålet så hör jag folk säga ord eller meningar eller namn eller så. En del har kombination av de här olika. Men när man är klarhörande så kallas det clairaudience. Och clairsentience, klart seende, lite annorlunda än clairvoyance, klarseende. För det är inte att jag ser saker eller hör saker, utan det är att jag känner hur de mådde. En del kan ju uppleva dödsögonblicket till exempel av de här medium när de håller i något som har tillhört offret. Kan också känna känslan hos den som utförde. Och personligheten kan till och med bete sig lite som den här personen som har ägt föremålet, som den energin som man får till sig från det. Så det finns lite olika, clairvoyance, clairaudience och clairsentience. Eva på psykometri. Vet på Eva på ett föremål som du inte vet någonting om. Och sen är det jätteviktigt att du får feedback efter. Börja med att slappna av och töm dig på tankar. Och sen låter du fantasin flöda. Och skriv ner det du får till dig som känslor, tankar, bilder, färg, former, ljud med mera. Lita på dig själv och våga dela med dig av det du får till dig. Det som känns tokigt för dig kan stämma i verkligheten. Och det kan ju vara ett sätt att man öva. Och det är inget misslyckande att säga fel eller så, men det var den känslan du fick då. Ibland kan det här föremålet vandra bland flera. Så det behöver ju inte betyda att det du får till dig är fel. För det kan vara någon annans energi i föremålet som du då fick till dig. Så.
Och det är också det där när man blir som ett finslipat instrument att kunna skilja på min energi, den vi sökers energi och de andra också energierna som man försöker få en som ett filter att få bort lite så. Mm. Så det är ett tufft jobb. Men det finns de som kan. Mm. Faktiskt väldigt duktiga på det här. Mm. Vi är inte de. Inte som är duktiga, men vi försöker öva på det. Öva. Ibland. Tycker det är spännande. Ja. Och då får man släppa sitt egna och mm. bara köra. Mm. Skriva och måla. Mm. Automatskrift kallas även andeskrift. Här tillåter man andevärlden att använda sig själv som ett redskap för detta ändamål. Mm. Och när mediets medvetande är bortkopplat tar sig handen och armen automatiskt över pappret. Mediet är alltså inte medveten om vad som skrivs. Ibland går det väldigt fort och det kan vara svårt att tyda det som skrivs. Och det kan även bli på annat språk. Mm. Då blir det svårt när man inte kan det språket. Ja, men det är rätt kul automatskrift att testa om man inte har gjort det. Ja, vi började smått med det, va? Jag har börjat med det, gjorde det. Mm. Jag på grej. Även när jag övade på bilder, men där spöljade jag för mig själv, men ibland stämde det, ibland inte. Vi hade väl det som övning för att få andekontakt och vägledare i början. Mm. Och innan vi började lyckades få till en djupare meditation. Ja, precis. För att nå våra andliga vägledare. Det här var en bra grej för dig, du kom långt på det. Ja, det. Och fick lite... Mm. Nycklar hur du skulle komma vidare i annat istället. Mm. Men det är inget jag håller på med idag. Nej. Sen har vi andekonst. Här får mediet information från andevärlden och översätter det till bilder eller porträtt av personen som gått över till andra sidan. Och det kan även bli inspirerande till att teckna på ett visst sätt. Mm. Och det är inget jag har testat överhuvudtaget. Nej. Men det är spännande att titta på andra som gör sånt. Mm. Som lägger ut på... olika Facebook-grupper och så. Ja, vi fick ju en tavla av en kompis. Mm. Hon målade utifrån oss två våra energier och hade faktiskt fångat en väldigt bra läsning på oss två. Mm. När hon förklarade. Och vi såg ju lite till för en del var flum för henne. För hon hade inte riktigt koll på varför hon hade målat det, men det kändes rätt där. Mm. Och vi såg ju också de bitarna. Så det är rätt häftigt. Yes, det var den första delen i den nya delen, säsongen. Men eller alla förmågor. Ja, precis. Nästa avsnitt kommer vi prata lite om healing och kanalisering och lite om vägledning och sånt. Mm, och det är också mediala förmågor. Mm. Så jättekul att ni följer vår serie Andra energier, paranormalt och medialt. Mm. Försöker hålla dem på ungefär 20 minuter styck så att det blir lättsmält lagom takt. Och de går väl in som sagt efter nyår här 2020. Mm. Vi får prata med bossen. Oh. Jan Plan. Eller Ricardo. Ja, men nyår det vi spelar ju in nu. Sen blir ju nästa år. De ser ju redan när vi säger detta nu. Ja, precis. Nu är vi inne i december 2019. Ja, så välkommen till 1900-talet. Jag heter Baron von Schmörder. Och det här är min hushållerska Erika Wottergen. Nej, 1919. Jag vet inte varför det kom. Vad fan? Du har ingen rösträtt längre, vet du det? När du är 1919. Herregud. Jag kanske levde 1919, men vi gjorde ingen serie. Det är 10 år efter storstrejken. Hej då! Jag är gammal. Vi är alla gamla om vi ska prata energitid. Nu vet jag inte vad som hände. Men jättekul att vi tittade. Och jag heter Pierre. Jag heter Camilla. Och tillsammans är vi Spöksökarna.